Arturi Lekkonen efter Frölunda seger mot Skellefteå. 2-1 i matchen nu. Hur känns det här? Ja, det känns bra. Vi har 2 vinst kvar till jätteplatsen och det var en viktig vinst idag. Berätta om matchen. Ni tar ledningen med 2-0 i första. Ja, vi tar ledningen, men vi måste bli lite rädda med klubborna. Vi tog för mycket utvisningar idag, tycker jag. Ja, väldigt många utvisningar. Ni spenderar nästan halva matchen i utvisningspåse, kändes det som. Ja, men vårt boxplay spelade väldigt bra. Och vår målvakt var grym idag också. Ja, det är inte så lätt när du tar så många utvisningar. Apropå utvisning så avgör ju ni när Skellefteå har en utvisning med 3 minuter kvar. Det är du som är målet. Berätta om det. Ja, men de försökte lite ta pucken i våra försvarszon och göra mål i samma tid. Och, jag såg att han ska försöka ta pucken upp i mitten, men jag bara tog pucken och jag hade en friläge. Ditt 9:e mål i hela slutspelet. Imponerande. Det är inte, jag menar ingenting än vem jag ska göra mål, men vi måste minna som lag. Men vad säger du om din egen form? Ja, det har känts bra. Vi med Ryan och Purre, vi har spelat mycket, mycket bra, tror jag. Och det har varit ganska kul att spela med de spelare. Och, ja, det är kul. Nu behöver ni 2 segrar till för att ta guldet. Vad säger du om fortsättningen? Jag sa att vi måste bli lite beredda med klubborna. Det är inte så många utvisningar, så sen ska det bli kanske lite lättare. Och vi måste fortsätta spela vårt spel. Det är viktigast. Tack och lycka till framöver. Tack.